Säsongen tog slut igår och precis som vanligt så känns det väldigt tomt så här dagen efter. Och en känsla som är svår att förklara för folk som inte är dugg hockeyintresserade eller insatta i det här överhuvudtaget. Men det blir liksom, man är helt inkörd på den här matchserien mot Frölunda nu som har varit den här gången. Fokuserar bara på den, ser framåt till nästa match, man blir så nervös inför varje match och man vet liksom inte vart man ska ta vägen. Och sen blir det nästan som tunnelseende, speciellt match 7 igår. Alltså jag vågar nästan knappt ens lyssna på matchen. Och det var fokus på den hela dagen. Och sen tunnelseende och fokus låg liksom på att jag vet att vi kan klara det här. Och någonstans inom mig så hade jag ändå sett fram emot semifinalresor till Leksand nästa helg och kanske ännu längre fram finalresor, det fokuserade vi inte så mycket på igår, men semifinalresor i alla fall. Och sen, nu blir det inte så och då blir det en stor tomhet. Men jag skulle väl ändå säga att vi ska vara nöjda med den här säsongen. Just nu så känns det inte så nöjt. Vi kunde lika gärna vunnit den här matchserien, det har varit så otroligt jämnt. Vi knep första matchen i Skandinavium, de vann andra matchen, tredje matchen tog de upp i Leksand, vi tog fjärde matchen, de vann femte, vi vann sjätte. 3-3 i matchen inför sjunde avgörande, 14-14 i mål, 0-0 efter första perioden igår, 1 efter det andra, 2-2 efter tredje och sen avgjordes allting i förlängning. Förlängning i Game 7 vet vi alla leksingar vad det innebär, senast var mot Modo 2016, då gick det väl, igår gick det inte väl. Ja, det känns tungt, men tids nog så tror jag att vi kommer vara nöjda med den här säsongen. Vi faller med flaggan i topp och ger Frölunda en riktigt bra fight och utmaning. Och återigen, vi kunde lika gärna vunnit den här matchen. Det var så små marginaler så att... ja, tråkigt att hockeysäsongen är slut. Vi får sörja några dagar, blicka framåt mot nästa säsong och sen... Jäklar knyter vi näven och kommer stå på norra när pucken släpps i september för säsongen 24-25. Ha det bra tills dess!